djupet av mitt hjärta vill jag verkligen gratulera er, kära listepojkar i Hanö IF. Precis som fyren längst upp på Hanö lyser ut över havet, så har ni i Division 5 lyst över hela Blekinge-fotbollen. En glänsande prestation. Och ni kommer nästa år att också lysa över Division 4 och ta ännu högre upp. Grattis för en lysande prestation! Grattis till seriesegraren Hanö IF naturligtvis, och samtidigt grattis till den tuffaste reklamen på en matchtröja jag har sett. Som borgmästare i Hällevik så vill jag ju gärna önska Hanö IF lycka till i Division 4 nu. Ni har väl ett litet tag till att spela innan ni kommer upp i Allsvenskan, men där kommer ni snart. Lycka till! Peter, du som brukar säga att du kan allt om fotboll. Ja. Vilket tycker du är den största fotbollshändelsen som hänt i Blekinge i år? Ja, man kan gott säga att jag blev väldigt överraskad och glad för Hanö IF. För jag kommer ihåg när jag tränade Mjällby. De gångerna när de bytte om i sin lilla stuga och blev åsidosatt. Och fick inte träna vad de ville egentligen. Så att jag vill gratulera dem först och främst. Sen självklart Mjällby. Men nu har ni nått Division 4. Vad ger du dem för möjligheter i Division 4? Ja, jag hoppas att Stefan Hoflander som tränare har lärt en hel del ifrån mig. Och sen hade han ju Anders Lindrod innan. Och den kombinationen kan väl göra att Stefan Hoflander kommer lyckas att hålla Hanö kvar i Division 4. Det tror jag nog. Mm. Plus att man har väl en hel del bra spelare också. Mm. Spelare som man behöver förstärka truppen med nu inför Division 4. Nu försvinner ju André Hulgård och Alexander Törnqvist till och med maj månad. Så det gäller för en bra start på serien. Vad tycker du man ska göra för att få en bra start på serien där? Man bör ju förstärka någonting nu. Vilka har du för förslag? Ja, i första läget tycker jag att man ska värva en målvakt som heter Kalle Robin. För att han täcker ju hela målet i dagens läge. Så att sen är det väl vissa andra gamla spelare som kan vara aktuella. Nej, jag tycker att nu har man kommit så långt att man ska satsa på ungdomsverksamheten, på sina egna produkter, om de nu har några. Det låter jag vara osett. Finns det några tyska kort du har i bakfickan som är på väg ner för i Tyskland? Ja, jag har varit på väg ner länge här nu, så att jag kan gott föreställa mig att spela hörnflagga någonting sådär. Men ja, det finns väl en hel del, men de kostar ju pengar för fan, de jävlarna. Så de är så jävla penningsugna så att det är inte klokt. Ja, ja, vi ska se om huvudsponsorn kan gå in med lite mer pengar, så kanske du kan bli aktuell som agent också. Jag får inte bli agent. Okay. För jag har ett visst avtal med ett visst företag när det gäller reklam. Ja. Så ja, man får inte bli vad som helst. Man heter ju inte Kalle Robin som kan sälja fisk och sen bli agent och allt möjligt helvete. Vad tror du om utsikterna för Hanö IF för att bli den naturliga
steget att ta när man inte tar plats i Mjällby-Åjus årtrupp? Jag tänker närmast upp på Osiak och Gran, Chippen, om inte de i framtiden kommer till att ta plats i Mjällby-Åjus. Ja, jag tror inte det är grabbar som jag känner för lite. Jag har läst mycket om Tobias Gran och jag har läst mycket om Osiak och så vidare. Men de har en helt annan målsättning. Jag tror inte de vill spela division 4 fotboll, så att man får nog inrikta sig på begåvningar här runt omkring som kan förstärka honom. Så att, jag skulle inte ta Gran, det kan jag säga. Okej. Men då Peter, då tackar vi för det här och önskar dig lycka till i fåtöljen i förmiddag. Tack så mycket. Tack. Det var trevligt.